Det är ett verkar inte riktigt som vi kommer kunna undvika bråk medan vi är här. Tidigare idag så förlorade fartyget Ivanov, det är samma signalspaningsfartyg som vi undersökte under det tidigare uppdraget, att förlora manöverförmågan och drev in på georgiskt vatten. Det verkar som den georgiska flottan har bestämt sig för att borda det här fartyget, vilket kanske är det klokaste av åtgärder. Och för att förstärka det budskapet så har Ryssland valt att parkera två stycken fregatter precis utanför georgiskt territorialvatten. Vi har fått noggranna instruktioner om att vi ska övertyga ryssarna om det lämpliga i att lämna platsen. Så vi kommer att utföra en show of force nära fartygen som anges vara en krivak och en grisha. Det är två fregatter. Hittills så vet vi dock att det antagligen kommer mer från Krimea och Novorossijsk i Kuban-regionen. Som sagt, vi vill bara varna dem. Vi vill inte sänka dem. Så vi kommer att fälla bomber i vattnet i närheten av fartygen. Här är det riktigt klokt, om jag får säga min mening. Jag anser att om vi antingen sänker man fartygen eller så låter man vara med en överflygning. Men att fälla bomberna kan eskaleras då. Men äldre och klokare huvuden, som det heter, har sagt att vi ska helt enkelt gå in och göra det här. Så det är bara att sätta igång. Startar upp så fort som möjligt. Vi har inte riktigt tid att vänta på ATC i det här läget. Sätt i allting klart. Är på där. Utan kringplanet verkar klar också. Bara hoppas på att tvåan hänger på här också. Verkar som norrmännen och deras F5-or drar iväg där också. Regnar inte i alla fall och molnen verkar ligga högre upp, så lite bättre väder. Inmatning klar. Då rör vi på oss. Johan, du följer efter allt eftersom. Tack så mycket, Tornet. Det är mycket uppskattat. Springfield 1, Stingray taxing to runway 08. Kan ändå taxa rätt fort i en Viggen, det uppskattar jag, men vi borde nog sakta ner lite så att vi inte kraschar in i norrmännen där framme. Norrmännen kan tänkas bli lite upprörda om jag bara kraschar rakt på en anledning. Vi får också se när tvåan kommer igång, men vi kommer upp i luften snart nog. Dessutom så vill vi inte riktigt störa dem som ska se till att ryssarna håller sig på mattan i luften också.
Vi ser till att de håller sig på mattan på havet. Och FM och det här patrullerar. Det låter helt okej för min del. Vi sticker ut direkt efter den där F5:an och startar. Springfield 1-1. Unable to clear for takeoff. Uppfattat tornet. Vi håller här. Nav. Springfield 1 roterar. Ställ upp. Bra. Lite här fart. Springfield 1, radar contact. The Georgia Navy is attempting to board Ivanov. You can proceed to the target area. Stingray, Springfield 1-1, copy that. Stingray, Springfield 1-1, passing Pody. I say again, Springfield 1-1, passing Pody. I got visual on the Georgian ships. Springfield 1, OC-3. We are circling over the Ivanov now. Visual on the Russian ships. Eller om det väg. Jag borde väcka dem om inte annat. Splash. That will show them Thor is a hammer. The Russians appear to withdraw. Kul att det funkar den. Vi sätter landningsbord omedelbart. Jag har en känsla av att vi kommer få återvända med sjömålsrobotar om inte ryssarna börjar att sköta sig. Springfield 1, OC-3. The Russians are turning around. I think they got the message. Out. Ett tydligt budskap också för den delen.
Act boss och L-mål. Stingray, Springfield 1-1, we're heading for home. Springfield 1-1, clear for visual, contact tower. Det var någon rakt fram. Springfield 1-1, request landing. Jag tror det skulle gå bra om vi aktade Springfield ner lite. Springfield 1-1, Kutaisi, clear to land, runway 08. Tänk att vi rör oss lite för fort. Det är i och för sig ett flygplansjobb att röra sig fort, men inte när det landar. Väl. Del är ute. Kanske det är inte av en lite häftig inbromsning där. Vår symbolik visade inte riktigt på banan. Okej, vår rotoman avbryter. Bra, han kan landa för sig. Där en modest fartökning bara. Och vi tar in den här. Vi har lite för hög angle of attack här, men den borde funka så länge som vi har motorstyrkan att kompensera för den. Kanske inte riktigt min bästa landning, men ja. Vi är på marken, slå till reversator. Reverserar för full kraft. Ja, men varför inte? Springfield 1-1, taxi to parking area. Sådär. Då tar vi oss in till parkeringsplatsen och har kläderat banan i rekordtid. Vi taxar till parkeringen. Jag kan inte tänka mig att ryssarna kommer bara acceptera att vi bordar ett av deras spaningsfartyg. Jag kan garantera att de kommer reagera på det här på det ena eller det andra sättet. Kanske genom minoriteterna uppe i norr eller genom lite provocerande flygningar eller vad fan som helst, men jag har inte spenderat en karriär i Viggen på att ryssarna inte ska sköta sig. Ah, ja. Vi tar det här planet bort dit och sen så får vi väl vänta och se vad nästa äventyr. Jag har som sagt en dålig känsla. Det här är på väg. Backa ut, men det, den saken är inte är jättestort problem i sammanhanget. Då ska vi väl gå och prata med Stingray och se vad han tycker om hela den här grejen. Återigen så finns det inte så där jättemycket att göra på efterkollen. Men det är värt att göra det i alla fall, om man vet aldrig riktigt vart man missat. Och därför så börjar vi här vid anflygning över den georgiska staden och överflygningen av den georgiska flottan. Här så befinner vi oss redan i attackläge väldigt snabbt in de ryska flottenheterna. Det går också väldigt lågt, vilket är att rekommendera med tanke på det hot som de här fregatterna faktiskt representerar. Georgiska fartyget här är i och för sig antagligen vad som är deras främsta mål. Men ett ankommande flygplan på den här kursen är att betrakta som ett. Det gav dem dessutom en
väldigt, väldigt bra vinkel att beskjuta oss på. Jag menar, båda de här fartygen skulle kunna vända sina vapen håll. Där går bomberna iväg. Och de går som planenligt tillräckligt nära för att vara hotfulla, men inte tillräckligt nära för att vara splitterdelar faktiskt ska träffa fartygen. Det finns ingenting som tyder på att fartygen faktiskt blev träffade. Och sedan så ser vi oss till att göra en sväng därifrån. Här befinner vi oss dessvärre för lång tid i fiendens roboträckvidd. Hade de velat skjuta mot oss så hade det inte varit det fiendens att göra. Det är först här som vi kommer utanför deras effektiva vapenräckvidd. Sen så tar vi oss in i den igen. Det var inte optimalt, utan vi borde helt enkelt fortsatt rakt fram och tagit en väldigt lång sväng runt i händelse av att nordiskt befäl fick för sig att det vi gjorde var ett anfall. Sedan så återvänder vi som sagt till basen. Det finns inte mycket mer att tillägga.